Ekström, det var Västgärds. Så kan man vända på det. Ström lägga mot Gabrielsson. Det är en grym passning från Kristoffer Ström till Jante tillsammans. Och så är det Lindgren. Lindgren via Ekströms fot som håller på att styra in den eget mål. Så långt utkast i friläge. Jovic kommer ur läget. Han har skog med sig och han lägger in den själv. Fint spel. Och så Andersson och han prickar ribben. Fint, fint. Jovic. Johansson. Jovic och där är det 3-0. Arin. Palm. Rigogiannis. Och så är det brorsan Lukas Rigogiannis som trycker in den där i krysset. På assist ifrån powerplay nu för Visby IBK en kort stund. Jovic. Mot Viinamäki. Och där har vi 4-1. Arin här. Fint jobb. Lundell som lägger långa här. Ett friläge till Skog. Och där sitter den. Anders Skog. 5-1. Visby IBK. In där från Johansson. Man har bollen fortsatt. Och där så... Ja, det är en jätterätt. Lukas Rigogiannis. Och så när får träff på den där. Fint spel nu kvar. Fint läge här. Man får tramp in för backplats. Och där sitter reduceringen. Oskar Fondelius ifrån backplats. 5-2. Och så är Lundell lite ur spel här. För en stund kan man utnyttja det. Ja, Rigogiannis Lukas kliva in i det mål. Lukas Rigogiannis gör sitt andra och nykvarnstrid. Ja, någonting man har pratat om verkligen att man måste komma till fler avslut. Arin mot Alroth. Vi har ytterligare en reducering. Det är 5-4. Här kom Lundell först på den här. Fortsatt ur sinne tempo. Skog. Bryter man Skog fri. Skog på egen hand gör så och det är mål. Eliasson, men man vinner bollen och här man fri framför mål och det är stolpträff. Giannis petar den stolpen när man trycker iväg ett skott igen. Fint tryck här från bortalaget. Och bra spel och där har vi en reducering. Det är Oskar Fondelius återigen från sin backposition. Arin. Arin fortsatt med bollen, gör det där bra och tappar bollen. Viinamäki 2-1, har Andersson med sig. Viinamäki, Andersson och det är mål! Kontroll på den där. Vem vinner den där bollen? Det är viktiga dueller där nere nu. Nissen Sandberg, han lägger mot Viinamäki som hittar Lundell, som hittar upp med målet. Det ser ut att sluta 8-5. Lundell lägger in den där mot kasse och hemmapubliken ställer sig upp och jublar.